bankroll, vi ska grön. Extra perk. Bankroll. Jag lägger in den där. Va? Kan jag inte få bestämma? Kan jag inte få bestämma själv? Okay. Titta. Alltså jag är så kåkad. Så kåkad. Weapons free, people. Lay some hate on them. We got the lead. Vilken kaxig volym jag hade.
But Lion, requesting UAV passage. Tackle, get a care package on my grid. Fire, UAV package. Lead done. Get a UAV on grid. Establishing score streak. RCXD rolling out. Operator establishing score streak. Enemy UAV inbound. Priority tasking request received. Deploying search. Archangel going hot. Yes. Signal lost. Hostile UAV established overhead. oh yeah. You played it up. Good down. Good done. Get to work. Baby. Hostile UAV established overhead. Enemy UAV inbound. Hostile UAV established overhead. My bad. Fucked up, man. Sentry turret front. Come out far. What is good, everyone? This is Robbie C here, and we have our wonderful co-host. This is Brad. How's it going, everybody? So grateful, Brad, to be here. That I think we need
regarding just so many players out there building bags, putting all sorts of plastic in there, and a common problem. What did we put in that bag? It's a great question. I'm still trying to figure out myself, to be honest. Honestly, same. So what we want to do here at In the Bag is we want to help solve that problem for beginners, intermediate, and advanced play podcasts. And live, we are going to work through the discs they have in their bag, ask some guiding questions and principles to help them solidify and refine their choices so that they can find success before they even step out onto the tee pad. Now, one of the biggest ways that we want to do that is by sort of looking at what they have. So they have submitted their bag ahead of time. And one of the best parts is that, Brad, tell us a little bit about your disc golf background. So I was a COVID boomer disc golfer. So I've only been disc golfing about 1.5 years now. So a lot of learning. You know, I do have sales here at Foundation Disc Golf. So I am in the warehouse all day, filling discs, seeing the trends. So that's helping me. Obviously, I'm spending time with Brody and Hunter and Trevor and Silas. Obviously, spending a lot of time with Robbie as well. So learning a lot. So, you know, I've been throwing in one manufacturer. I'm personally trying to change that too. So that's well. I'm going to be throwing Robbie's recommending for these other players. You know, I'm a beginner. I have slow arm speed. I'm not going to throw it like someone who's in a field. Right, so the discs are not very different. Well, Hopefully they'll fly very close to yeah. those people. You know, I'm looking forward to it, and you know, just help them. It's such a great community, and it's help them out with their bag. Absolutely. I think that's something that we have to reflect on. If you're listening along, hey, maybe the bag we're talking about. So if this sounds like something that's not also reach out to us, because maybe you could be so we can find out what's in the bag. Stars have captured the hard point. Now, at Foundation, so what we want to talk about is what's the Foundation Warehouse. Well, we've a lot of feedback about it. It's been really good feeling that plastic, the K1 soft plastic is just so down. Putting one in his bag, I threw it the other day. So definitely that. I mean, we can barely keep it on the shelves. I mean, we're have the extra seconds. Oh, another cool thing we have. Feels great. I haven't thrown the first one yet. It's kind of on my list. Some, and those just feel great. So that's some exciting things. Got a restock of plastic on the shelf. In the domiest race I've ever seen in my life. The domiest of course, our retail store here is opening very soon. So opening this Friday. If you're watching, so looking forward to that. But you know, turn it over to you, Rob. To Robbie's point, let's get into the bags here. Let Silas and the Plastic Addicts talk about how great some of these movements are. Absolutely. We're really taking time to dive in. So let's introduce today's player. So Jason, we got you here. Jason, tell us a little bit about yourself. Like Robbie said, my name is Jason Collins. I currently live in Alabama. Fantastic. Like so many other people, I'm a COVID disc golfer. April of 2021, so barely over a year, I started playing disc golf. I live on a military base, and randomly they have a disc golf basket at this park where people play, and we just started throwing discs there. And then, of course, I would visit family in Tuscaloosa, and they live 3 miles from one of the courses there, and we went and played with it. And it was like the addiction began, or the love of the game began very quickly. And I bought way too many discs, like everybody can do
deep into the YouTube worlds and bought so many discs. It's insane. So I'm looking forward to the discussion today. Absolutely, absolutely. So, just for viewers to know, I love that, and so we want to give viewers some insights into what your game looks like. So, what would you say is your golf distance? Not necessarily like this far, but you throw about yay far. Beyond that, it's just like a hope and a prayer. But right at this distance, I feel comfortable throwing both backhand and then what's your forehand distance? Right, yeah, no problem. So backhand, probably 275 to 3, not very far, but I'm comfortable with that consistently, especially on an open course. Of course, out in the middle of a field or an open course, put me in trees, it's a different story altogether. So backhand, comfortably 275 to 3. I mean, even my longest throws when I rip it, I've hit 330 or 340. So 275 to 3, I'm very comfortable if I see that. Forehand, totally different story. It could be my longest recorded forehand was like in the 150s to 160s. On one day, I had a really good practice session, but I've never repeated that. So it's basically nothing other than a little flick. Okay. Okay, I love it. And then let's talk about putting. Putting, if you had 10 putts from 15 feet, 10 putts from 25 feet, and 10 putts from 40 feet, what are your numbers looking like? What do you think you're hitting from those? If I've warmed up before then, I think I could probably go 8 out of 10 for 15. I have a basket in my backyard, and that's my standard practicing putt is about 15 feet away. So if I've warmed up and I'm feeling good, I think it's 8 out of 10. I mean, if I'm being honest, maybe 40%, 4 out of 10. If I'm feeling good, maybe 5 out of 10. And then 40 feet, it's a hope and a prayer. I may get 1 or 2 in. Sometimes I'll clang a few, and it's great, and then I won't hit another one for like 30 more shots, 30 more putts. So very inconsistent from 40 feet. That's okay. That's okay. That's that. I imagine most of our listeners should be answering about the same, unless we're on the internet and they're like, "Oh yeah, I'm lights out from 40 feet." You know, that's what I mean. I've literally never missed a putt before. Okay, buddy. Now, let's talk about what would you say is the biggest strength of your game? I would say the biggest strength of my game right now would be probably upshots from. And my definition of upshot may be a little different, but when I think of upshot, the newbie, anywhere from, maybe 100 feet or less or in, not in trees, I'm very comfortable at getting it to an easy putt on the basket. Some days are better than others, but in general, I've honed in my MVP envies that I love a lot, and I'm pretty comfortable throwing those from anywhere from 150, close enough for an easy putt. Okay, I love it. I love it. Brad, where you feel like you and Jason have a similar, A lot of the same pains as you. I do have a couple months on you as far as when I started playing, so I feel like in the last couple months the putts may be coming for me a little bit and the forehand approach shots are coming in a little bit, but outside of 150 feet, my forehand is complete garbage. I'm really getting solid on my 25 footers. I probably would say I'd get 6 to 7 out of those at this point. 40 depends on the day. Depends on the day, depends on the round. We'll see, right? But yeah, I feel like we're very similar. So I think this is going to be a great discussion, Jason. I hope my feedback here on the disc Robbie had me try is going to be helpful to you, because it sounds like we're about the same arm speed. Come on, Great. Come on. Well, you mentioned the disc, and I want to dive into it. So Jason, do you know off the top of your head, we're going to hopefully, for our YouTube audience, we're going to put up hopefully a list, if we can, of all the discs. Jason has submitted all the discs in his bag. Jason, do you know off the top of your head how many discs you have in your bag in total? It's usually 20 to 22, roughly, off the top of my head. Yep, that is pretty spot on. Now, in that spread, we have... Now, I want to interrupt you for 1 second, if that's okay. The reason I know it's 20 to 22 is because when I go to the field and throw, I have to count because I'll forget and leave disc out there. So I'm a notorious counter because I've left disc into the field way too often. So I apologize for the interruption, Robbie, but that's why it's either 20 to 22, and almost every time I head to the field near my house, I have to count before I go to make sure I don't lose disc. Hey, absolutely. My mom kept the scorebook in baseball, and so she Hallå! had a pitch Jag registrerar hur counter mycket that she would ljud vi har. use, Jag hör and I insidan take av din it to näsa. fieldwork sessions Gör du? for that Alltså, sound. Anders. Ja, det gör jag. So Vad gör min look näsa through då? and it's like boom, and I just keep it in my Ja, den pocket. fladdrar. So, little fun tip for you guys. Ebba har varit har Before you grejat really så dive into the bag. Now you du är inte ja, den sänder hela tiden, what the fuck. Ja, den...
Ja, den sänder fortfarande. Men du hör jag inte dig. What the fuck? Hör du inte mig? Jo, nu hör jag dig. Jo, nu hör jag mig själv också än. Ja, vad gött. Inget. Men vad fan, jag startade om headsetet. Det hjälpte ju inte ett smack. Det gör inget. Jo, det gör det. Vänta. Det är så störigt så det finns inte. Fortfarande är det gay eller? Testa. Nej, nu är det mycket bättre. Ja. Vad Då är, konstigt. ja, då är det något med Xboxet ju. Nu gjorde jag bara byta in och ut med... Jag hörde också att du satt och lyssnade på podd. Ja, gjorde jag. Mm. För sån är jag. Så är det. Och så sitter jag och spelar. Multiplayer. Är det multi? Ja. Och jag skickar en sån till dig då. Jag tror jag är rätt nöjd med min sens nu för tillfället. Men... Ja, men de hade ändrat på... de hade ju ändrat vid expansion eller den. De ändrat något som man skulle ändra något som blev det mycket bättre, sa de. Jag vet inte. Men som vanligt så tror jag att jag ska ner i sens. Jag har så hög nu. Eller hög, 1,5. Det är ju inte högt. Jag ska se vad jag har. Du ligger väl på 1,6 eller 1,5 va? Jag ska kika. Nej, jag lägger på 1,85. Åh jävlar. Det var högt. Det var högt, men jag kan också vänja mig. Ja. Relativt snabbt. Jag har stycken jävla Terminator skins inne. Det drar åt helvete. Så jag förstår inte varför man inte bara tar bort dem. Nej, men det borde de ju göra. Ta bort dem från shoppen och ska de ju bara väcka spelet helt och hållet. Eller kan de få ha dem, men de lyser som fan. Ja, exakt. Det står att du är i spel, men jag ser inte det. Sitter i Ja, där ser jag det. gun range. Vad roligt. Jag är i ditt party. Jag säger om jag ska. Den kör vi istället. Kör en sån. Va? Nej. Ja. Det var tydligen offline. Va? Det var jag inte. Ja, kör vi en sån här varm upp match. En hög tripp. En varm upp match. Det är den bästa matchen. Mm. Kommer CB strax. Kör vi ranket. Och stryk. Sen går vi och lägger oss och gråter. Har du inte sett Rogan? Tack. Vad är det som gick i sönder, Nico? Kom hit med den. Kom hit med den. Ja. Har inte tagit sönder något. En jävla pokal från innebandyn. Och vad är bästa målgörare under säsongen, så fick han en pokal. Han är king. Mm. Alla fick pokaler för olika grejer. Tycker jag är dåligt. Bara ge de bästa, tycker jag. Sen tycker jag att man ska spotta på de andra barnen. Exakt.
Do Nej. better. Jag har inte fått sett hur det går. Inte fått. Så du menar det där. Jag är inte färdig. Men Seth Rogen fick du ju på nivå 1. Nej. Jo. Ja, det är han. Den första. Det är inte han man vill ha. Jag kör bara den kostymen. Ja, precis. Han fick ju inte på nivå 1. Jag kör dynamic nu på aim. Dynamic? Ja. Jag ska nog gå tillbaka till standard igen. Är du i lobbyn? Ja, jag åker in i planen. Men jag är på väg in i planet igen. Jag kunde tydligen reconnecta. Jag vet inte vad som händer. Jag vet inte jag heller. Ja, du får nog installera om spelet. Nej, jag vet vad det är. Nej, vad är det? Det är Xbox. Jag kan inte bestämma sig för vilken kontroll som är number 1. Men för fan. Du skötans. Va? Va? Du ligger död här. Jag resar dig. Jag får prova starta om spelet. Hittar du inte sen den det sista biten? Men då, detta kan jag limma. Det är inga problem. Jag limmar den. Om du hittar den sista biten. Jag är Seth Rogen fast på mig. Är du det? Ja. Rejoin match. Ja. Du inte kastade den. Före resade. Alltså den loggar ut mig. När jag hör det. Men jag blir utloggad flera gånger. Ja. Det låter jävligt sexigt. Det tycker jag är sexigt. Nu. Kolla, du har resat något. Nej, vad händer nu då? Nu dog du. Jag har någon som står och väntar på mig. Okej. Han stod alltså och väntade några AFK för att döda mig när jag kom tillbaka. Finishing. Jag måste stå där riktigt länge också. Ja, jag vill döda mig. Ja, du har ju... Va? Ja, du har ändå landat där de inte landade. Och hjälpa mig och sånt. Blev du sexy? Alltid. Ja. Jag är på väg till train station. De har tydligen öppnat den. Jag har inte sett den. Var fan är det då? På gul ping. Okej, kom. Landar du tak eller? Nej, jag landar ner. Gick du upp i kagen eller? Nej, jag är på väg upp. Eller jag är uppe i... Men du sa att de hade öppnat den. långsamt. Ja, du kan gå in... Ja, jag ser. Loadout drop. Gas is closing in. Relocating safe zone. Loader. Hostile UAV in the area. Tackar. Här har något killt vapen här.
Den ser ner. Ja, den sitter liksom upplagd. Squad made it to the safe zone. Gas is moving. Rapid re-up. Jag funderar på att gå och köpa en egen låda till. Jag vill ha min. Den andra GSM-gen. Jag har inte den. Jag vill ta ett mission. Vulnerable buy station. Shit, vad var mycket lådor här. Before time runs out to get a discounted item. Vad fan är du någonstans? Du är gul, du är där. Jag är på vägen. Jag är på väg ut nu. Trailblazing. Den har jag alla glasögon. Jag har inte sett någon. Länge. 25 remain. Solid work so far. Inte jag heller. Men jag kan hoppa högt. Enemy UAV overhead. Enemy UAV online. Jag funderar på att gå ut och lösa uppdraget här. För det var ju precis här uppe till höger. Jag går upp och gör det. Gör du rätt? Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Hostile UAV in the area. Framförallt så vill jag All kriga. warriors are in the safe zone. Contract complete. You've earned a discount. Lägger en cell fram du vill ha. Ja, jag har. Ja, det har jag kanske inte. Fått bort. Hållet där. Changing mags. Down. Marking the rest of them. Jag är sugen på att köpa något coolt V först. Ja. Och så tar vi Jag får kräva på väg utåt. varifrån. Oh, där. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. Kommer rakt på oss. Closing in. Get to the new safe zone. Fire sales over. Adjusting prices. You have reinforcements. Ja, nu är det folk inbound. som kommer. Tackle. We're flying on cue. UAV returning to tank. Vad är detta? Åh jäklar, han tog mig med sniper. Yeah. Yeah. Du gick med i gruppen innan du blev online sen. Jag ska gå på lite loadet. Jag är nog med dig på den faktiskt. Wow! Ja du. Jag hör inte Sebastian, han kan inte säga något liksom. Yeah. Han sa bara hej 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 när han kom. Oj. Har packet lost deluxe i min stream idag. Jag bara stänga ner den. Jag missade alla skott på honom. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Du fick en liten loadout där. Squad mates back Ja. on station. Enemy UAV is online. Your squad mate is redeployed. Well done. Du hade också en som smög i trappen. Vad fan sköt han där ifrån? Nej, andra sidan. Precis rakt över. Supply crates have been repositioned. Load up. Aim for a Det var vilken snipe det var. Det är nästan som jag hade aimbot. Jaha. Han står rakt fram på nästa tak. Och nu är det disabled. En hopp. Alltså det är disabled och safety. Jag är redan. Vad dör ju. I get you. enemy UAV overhead. Det var inte bra. Jo. Men jag vet fan att jag ska landa på polare här. awaiting targeting data. Enemy deployed an advanced Gör det. UAV. Jag kommer dit. Enemy UAV overhead. So glad I don't have to run in here. That's all you. Scaring me around. UAV in the area. We've got gas inbound. Safe zone relocated. Ja, men. UAV Ja, jag såg honom. is online. Tack. Inhalation. Oh, fuck me. Hostile UAV in the area. Oh shit, jag kommer inte undan där. Nej, det var kört. Nu måste jag ändå bjuda in sen för att det står inte vid samma party längre. Han körde tredje person också. Ja. Inte jag får med dig. We're left. Nej, det fick jag inte. Det var inte att bjuda in mig. Jo. Jag tycker bara de är jobbiga. Still. Men det är jankat. Fan, har ni blivit tråkiga? Jag tänkte att vi bara går rakt in och gör det. Vi går rakt in och vinner en sån och sen så är vi liksom bara färdiga med rank. Ska man lägga på? Jag har 42 minuter. Ja, det är väl lågt. Nej, det är massor. Ja. I och för sig.